God kväll och shalom vänner. Det är dags för profetisk uppdatering. Tisdag är det, ja. 21 november 2023. CBN berättar idag att mer än 10 000 raketer har skjutits från terrororganisationen Hamas i Gaza in över Israel sedan 7 oktober. Men då undrar man ju, hur kan de fortsätta skjuta? Och det är säkert många som undrar. Svaret är att de skjuter från moskéer, skolor, sjukhus och så vidare. Och de kan sätta, ja vad det nu heter, timer eller vad det heter, och springa därifrån och skjuta av senare. Så de har alltså raketer överallt verkar det som. Och det är ju alltid bland civilbefolkningen. 900 raketer har missat. Många då har dödat araber eller så kallade palestinier i Gaza. Och det skyller de antagligen på Israel. Så brukar det ju vara, som vi vet. Så Amir Sarfati idag på Telegram. Jordanien flyttar styrkor närmare gränsen mot Israel. Jordanien leker med elden och sätter bara upp en show för arabvärlden. Jordanien vet att de behöver Israel mer än Israel behöver Jordanien. Dessutom är Jordanien Palestina och Israel är Israel. Ja, vad menar Amir med detta? Ja, det vet vi att det var ju Jordanien som var ämnat att bli en stat för de så kallade då palestinierna. De araberna. Det var ju så det var tänkt när man delade länderna där. Israel är Israel och har alltid varit Israel. Och när den här nyheten kom var väl min första tanke att är det så precis som i Egypten att de vill inte ha in islamister, terrorister i sitt land, så det är därför de vaktar gränserna. Det kan väl vara det också som är orsaken. Så skrev Amir, när Boko Haram kidnappade över 270 flickor i Nigeria la världsledare och kändisar ut bilder på sociala medier där de krävde att de skulle släppas. När Hamas kidnappade 240 civila israeler, däribland kvinnor och barn, var tystnaden öronbedövande. Är israeliska liv mindre viktiga, undrar han. Jag la ut det här som skärmklipp på Facebook och skrev: vi bryr oss. Judar är lika dyrbara. Och sen la jag till: vi struntar i kändisar. Vem bryr sig om vad kändisar säger? Men de här människorna och israelerna är värda allas stöd. Det är skam åt dem som tiger. De här som han syftar på, alltså tänker jag nu på världsledare och så kallade då kändisar. Ja, så är den här världen. Han berättar Amir att gisslan är ju inte på samma plats när han får frågor om det. En del hålls av Hamas, några togs av islamiska jihad. De finns ju också på Gaza, en annan terrororganisation. Vanliga familjer tog en del och de tror att de är i södra Gaza. De som har hittats döda var i närheten och i samband med Al-Shifa-sjukhuset och de mördades av Hamas. Först måste Israel få klarhet och bevis av Röda Korset att gisslan lever innan Israel överhuvudtaget kan förhandla. Självklart är ju detta. Och han säger att Israel torteras. Det är en tortyr av Hamas när de håller gisslan. Det är en grym tortyr mot judarna, mot anhöriga och mot alla andra. Judarna har aldrig varit så eniga som nu, men detta med gisslan är fruktansvärt svårt och smärtsamt. För denna livsälskande nation. Judarna älskar livet och det är en väldigt familjär nation. Alla känner inte alla, men det är ändå så att man har kopplingar till varandra och alla är berörda. När sånt här sker så har alla någon koppling till de mördade eller gisslan. Så är det Israel.
Islamister älskar döden. Judarna älskar livet. Men det här är svårt. De är väldigt eniga, judarna, i det här kriget, men det är naturligtvis splittrade åsikter när det gäller hur man hanterar detta med gisslan. De behöver verkligen våra förböner, och de ber om våra förböner, vi kristna, att vi är med och ber för detta. Det är vi säkert redan många, och vi uppmuntrar varandra att fortsätta be för Israel och be för gisslan. Och be för besluten här, för det kommer att röstas om snart hur de ska handla när man förhandlar om gisslan. Och det här är vad vi har fått veta på Telegram om förhandlingarna. 50 levande israeler kommer att släppas fria i takt med 12-13 varje dag under de 4 dagarna av andrum. Det är väl vapenstillestånd då. Det är möjligt att fler nationaliteter kommer att släppas, men det kommer inte att ske på bekostnad av kvoten på 50 israeler. Under vapenvilan kommer Hamas att försöka lokalisera fler kidnappade och uppskattar att de kan lokalisera upp till 80 kvinnor och barn. En extra respitdag kommer att ges för varje ytterligare 10 som släpps. Kidnappare som inte är i Hamas händer kommer också att släppas. Hamas är ansvarig att föra ut dem. Mördare kommer inte att släppas från israeliskt fängelse. Befolkningen i Gaza kommer inte att tillåtas återvända till norra delen av Gazaremsan. Bränsle kommer att komma in i Gazaremsan, men bara under vapenvilans dagar. Striderna återupptas omedelbart efter vapenvilans slut. Insamling av upprättelser från luften kommer att avbrytas i 6 timmar varje dag. Alla säkerhetsgrenar, IDF, Shin Bet och Mossad stödde den här överenskommelsen. Krigskabinettet ställer sig enhälligt bakom. Israel insisterade i 2 veckor på att inte acceptera Hamas ursprungliga förslag. Efter att avtalet har godkänts av regeringen kommer 24 timmar att ägnas åt petitioner mot det, varefter det kommer att lanseras. Försvarsminister Galant i Gaza-divisionen säger: vi kommer att behöva fatta svåra beslut under de kommande dagarna, besegra Hamas steg för steg och föra de kidnappade sabbat närmare. Jag har just avslutat ett besök i den södra sektorn. Jag var också på Gaza-divisionens högkvarter. Från observationsdäcket såg jag både styrkorna där inne och flickorna som är här bakom, och jag ser kombinationen mellan anfall och försvar. Trupperna sover vid fronten och backas upp av Nahal Oz observationskår, som nu finns vid divisionens högkvarter och gör ett utmärkt jobb. Precis som vi restaurerade, renoverade och återupprättade observationskåren kommer vi att göra samma sak över hela Gaza, och idag kommer vi att återlämna alla bosättningar och alla platser. Soldaterna manövrerar på djupet i området. De gör ett utmärkt jobb. Deras beslutsamhet tillsammans med punktligheten, kombinationen av land, luft och sjöstyrkor tillsammans med exakta underrättelser leder till ovanliga resultat, och jag lovordar soldaterna i IDF, medlemmarna i den allmänna säkerhetstjänsten, alla säkerhetsorgan som gör ett exemplariskt arbete. Sen kom det också här från Amir: ju mer vi fördjupar den här operationen, desto mer ser vi Hamas grymhet. Alla schakt är byggda under sjukhus. Alla offensiva och defensiva tunnlar är under skolor och med en förbindelse mellan dem. Huvudkontoret ligger under sjukhus. Ett fenomen som vi inte har sett förut. Men tack vare IDF-soldaternas mycket beslutsamma agerande tar vi steg för steg mot nederlaget för Hamas och för situationen närmare de kidnappades återvändande till sina hem. Det här är ju Galant som säger: jag tror att vi alla kommer att
behöva fatta svåra viktiga beslut under de kommande dagarna. Det finns inte ett ögonblick då jag under hela denna kampanj, 45 dagar, inte tänker på de bortförda och inte ser deras ansikte framför mina ögon. Barnen, soldaterna, kvinnorna, männen, de vuxna, de överlevande från förintelsen, de som är här. Och Amir, han ser två saker som sker nu, liksom internationellt. Han ser att judar runt om i världen säger och börjar tänka att det är dags att flytta till Israel. De är inte trygga någonstans i världen. Judar i Israel, de har vaknat över att det är dags att tro på Gud. Han säger att för en månad sedan hade många av dem inte ens bekänt att det finns en Gud överhuvudtaget. Men nu har man börjat, man läser Bibeln och man ber sina böner. Man börjar söka Gud. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt och det ber vi ju naturligtvis för att fler och fler ska upptäcka också Messias. Och vi ber ju särskilt för de messianska judarna, både soldater och andra, att de ska få många tillfällen att vittna. Det är fantastiskt och det är glädjande. Och jag tänkte när han sa det här, det som människor tänkte ont, det vänder Gud till något gott. Och jag tänkte på det Josef sa till sina bröder i Bibeln i första Mosebok 50 och vers 20. Ni tänkte ont mot mig, men Gud har tänkt det till godo genom det som nu har skett för att bevara många människors liv. Fantastiskt, Gud är mäktig. Han kan vända det svåra, det smärtsamma till något gott, till välsignelse. Det är bara han som förmår, det är bara han som kan. Islamister här och terrorister, mördare och ytterst är det djävulen som vill utplåna Israel och det judiska folket. Men Gud, han vänder allt det onda till godo för judarna och för Israel. Vi kan ana det nu, men vi vet att det kommer fullt ut. Det kommer fullt ut när löftena uppfylls. För folket och landet. Ja, nu kommer här del 3 av Illuminati och en världsregering med Amir på engelska men med svensk text. Och jag tackar för mig och jag önskar er Guds välsignelse. Låt oss fortsätta att be för judarna, be för Israel. Vi välsignar Israel och vi står med Israel. Därför att vi står med Guds ord. Vi vill följa det Gud har sagt och det han har bestämt. Så vi välsignar Israel, vi ber för dem. Tack Herre att du står fast för ditt ord och du vänder allt detta till godo. Vi tackar dig för det. Ja, och då kommer videon här. Så Gud välsigne er och shalom. And so, we're coming to that point where Rothschild is very strong. His son is Nathan Rothschild. He's the one who is placed in England. Have you ever heard the name Waterloo? Have you ever heard the name ABBA, the band, the Swedish band? Have you ever heard the song Waterloo? Never mind. Anyway, Waterloo is a place. Today is in Belgium. At that time it was in the hands of the Netherlands. And there was a big battle there between Napoleon and Britain and Germany. That was, of course, on June 15, 1815. And you have to understand that the Duke of Wellington, on behalf of the British, and the King of Prussia were against Napoleon. Now the whole world was holding its breath. Who's going to win? The stock market of London was holding its breath. They all knew if Napoleon wins, the British stock market is going to collapse. But if Britain will win, the stocks will soar. So what happened is, Mr. Nathan Rothschild had his secret
courier, secret envoy in the battlefield to observe what's going on. On 18th of June, just 3 days into the battle, he came all the way to London and he reported to Nathan that Napoleon is being defeated. Nathan is sitting in his room and he says, I cannot report that. I must use this information to create disinformation to benefit from both. So he went to the Department of War and said, my person says that Napoleon is actually winning. He actually went to the stock market and started selling all of his stocks. So all the traders thought, wow, if Nathan Rothschild, that wealthy man, is selling all of his stocks, we're losing the battle. Everybody started selling all their stocks. The stocks plunged a penny for the dollar. And just 10 minutes before the messenger, the real messenger of the fight, came to report their victory, Nathan Rothschild bought all the stocks. And immediately, he was the wealthiest man in England, and he bought the Bank of England of that time. His brothers and his descendants now moving to New York, and they bought the Central Bank of America. And the Federal Reserve today is not the Federal Reserve which you think as a Central Bank of America. It is a privately owned bank by the Rothschild family. And you probably don't even know that. So we're coming to the point where we have to remember that we're dealing with superpowers of people. The Bavarian Illuminati is no longer there. Now we're entering into the 19th century and a new organization was born. Now you have to understand, the Freemasons started in 1717 in London. They were not a bad organization. They were actually the guilds of the builders who were in Europe at that time. They were building cathedrals and churches and hospitals, and there were a bunch of people who wanted to just sit together and maybe do something good with their money. The problem was that whenever the real Illuminati was banned, they decided to infiltrate into the ranks of the Freemasons and take a ride on them. And that is exactly what happened. And now, from 1801 and on, all Freemason lodges are actually Illuminati lodges. All of them. Therefore, you see that the leader of them, the Grand Commander of the Supreme Council, the 33 degree in the Masons level, he's the one who wrote in his book, Lucifer, the Light Bearer. He is the one who bears the light, doubt it not. In fact, another lady, Russian lady, who was 32nd degree in the ancient primitive rite of England, in that Freemason, she wrote, it is Satan who is the God of our planet and the only God. Satan, or Lucifer, represents the centrifugal energy of the universe, this ever-living symbol of self-sacrifice for the intellectual independence of humanity. And now we enter into the 20th century. Ladies and gentlemen, Albert Einstein was an amazing, brilliant person, and he sensed in his brilliance that something is terribly wrong. Albert Einstein wrote, the minority, the ruling class at present, has the schools and the press and even usually the church as well, and under its thumb. And this enables it to organize and sway the emotions of the masses and make its tool of them. Today, in the 20th century, the Illuminati formed itself now into a cartel of international bankers, industrialists based mostly in Western Europe and in North America. The names of certain families you all know is the Rothschild and the Rockefeller, Morgan, Lazard, Walburg, Schroeder, and Schiff. By the way, only 3 are Jewish families. All the rest are not. In fact, one of them is Chinese, the family of Li. And I know that you may not know that, but they started creating organizations. The Council of Foreign Relations in 1921, the Bilderbergers in 1954, the Club of Rome in 1968, the Trilateral Commission in 1973. The Freemasons are saturated by the Rothschild, the Rotary, the YMCA, and so many Christians innocently belong to those organizations, not knowing that they are saturated, they are filled
with Illuminati in their highest levels. David Rockefeller himself, in a Bilderberger meetings on June 1991, said, "It would have been impossible for us to develop our plan for the world if we had been subjected to the lights of publicity during those years. But the world is now more sophisticated and prepared to march towards a world government. The supernatural sovereignty of the intellectual elite and world bankers is surely preferable to the national auto-determination practiced in past centuries." David Rockefeller, in his own biography, memoirs, wrote in page 405, "Some believe that we, the Rockefeller family, are part of the secret cabal working against the best interests of the United States, characterizing my family and me as an internationalist and of conspiring with others around the world to build a more integrated global political and economic structure, one world, if you will. If that's the charge, I stand guilty and I'm proud of it." That's what he himself said. And you know, one of the congressmen in the 1970s exposed it. He said in a speech, Congressman Larry McDonald, he says, "The drive of the Rockefellers and their allies, it is to create a one-world government combining super capitalism and communism under the same tent, all under the control. Do I mean conspiracy? Yes, I do. I'm convinced there is such a plot, international in scope, generations old in planning, and incredibly evil in intent." And you know what? Mr. McDonald boarded a Korean Airlines flight, a 747 flight, and he shot down by the Soviets. The whole plane. They killed all the passengers just so they can get him. Not amazing? You know, in the 20th century, they came out to light. In 1980, they erected in Georgia the Georgia Guidestones, in which the Illuminati wrote all of their guidelines, the 10 commandments of them. And the first commandment, just look at how the Guidestones look like in several languages, even in Hebrew and Arabic and English and Chinese. And what they wrote there on the stone is, the first one is maintaining humanity under 500 million people. They declare, we're too many people on this planet. We need to lower the number in order to have quality of life. How do you do that? You create wars. You say, look, this is what he said about you. You say to this one, look, this is what he said about you. You start a war between them. Then you give money to this side, and you give money to this side, and they kill each other, and they fight. And 6 million Jews are dying here, and 12 million people are dying there. And it doesn't matter because we have to reduce the planet to 500 million. We are too many. Right now we're over 6 billion. Can you imagine what they're planning? Can you imagine the scope of what they're planning for us in the near future? We're too many people. By the way, I read at least 80 different quotations of leaders, of bankers, of media people that are all saying we're too many people. Unbelievable. Can you imagine? And on the base of that sculpture, there was a stone, and it says that the sponsors of that sculpture is a small group of Americans who seek the age of reason. And I was wondering, what is the age of reason? And when I Googled, I found that the Age of Reason is actually a book written by Thomas Paine, and he's a man who is a deist. He believed that the Bible consisted of mythology and had value only as a piece of literature, but has no divine inspiration at all. Ladies and gentlemen, they came out in the open once again. As the world going away from Christ, they feel more and more comfortable to come and surface and be there out in the open. And now the 21st century came. In a New Scientist magazine, October 19 of 2011, they found out that the most of the wealth of the world is actually held by 1,300 companies. But if you really go and dig deep, only 147 companies are so tightly knit together that they control 40% of the world fortune. Only 147 companies. 40% of the world. You understand? There's a group of people, about 13 families, that control the entire financial system of the world. But they are so frustrated because Filipinos are too many.
Because Israelis are going too many. Because Arabs are expanding. Because, they are actually very encouraged with the Europeans. They're actually shrinking. They're so frustrated. Now they're out in the open. They want to show the world that Satan is the one whom they should adorn. You know what? A week ago, on July 26, 2015, Satanists came together in the city of Detroit in America. And then what they did, they unveiled a satanic statue of Baphomet, the same goat-headed person that the Knight Templars worship. And look what they did. The Satanic Temple unveiled the 1-ton statue at an industrial building near Detroit River just before 11:30 p.m. local time as supporters cheered, "Hail Satan!" Media was not allowed in. So how do I know about that? Somebody actually recorded that on an iPhone. Actually, I managed to capture the first 5 seconds of the unveiling of that sculpture. You want to see it? It's horrible.